Hej och välkomna till dagens sändning med oss Avarda Bank där VD Joakim Jansson och CFO Mikael Miemutter kommer att presentera andra rapporten för 2026. Efter presentationen öppnar upp för en Q&A, så ringer du in, vänligen tryck stjärna 9, tryck upp din hand och stjärna 6 för att slå på din mikrofon. Du går även bra att skriva skriftliga frågor via formuläret. Och med det så lämnar jag ordet till er. Varsågoda. Tack så mycket. God morgon allesammans. Vi kan bläddra sidan. Vi stänger nu det andra kvartalet 2026. Och kvartalet visar en rekordtillväxt. Och det är effekten av en rad medvetna beslut som vi tagit som har gett ett skifte i vårt verksamhetsfokus. Och namnbytet till Avarda under kvartalet det visar på den strategiska förändringen som bolaget har genomgått. Och det är fokus på relationsbaserade digitala tjänster. Bygger strukturvärde genom att vi lyckas upprätthålla längre kundrelationer och högre riskjusterad avkastning. Och i samband med förra kvartalet ändrade vi också vår segmentsindelning. Och vi arbetar nu med segmenten Everyday Finance och segmentet Consumer Lending. Och inom Everyday Finance då använder kunden våra tjänster dagligen, vilket skapar långa och varaktiga kundrelationer. Och den bredare kundrelationen ger också oss möjlighet att fatta bättre kreditbeslut, vilket ytterligare stärker värdeskapandet. Inom segmentet Consumer Lending däremot så är interaktionen ofta av engångskaraktär och per definition börjar avvecklingen av kundrelationen direkt när lånet börjar betalas tillbaka och kundrelationen upphör ofta när lånet är avbetalat. Och mot den här bakgrunden så har vi under flera år systematiskt flyttat verksamhetsfokus mot Everyday Finance och allokerat både kapital, teknik och kundanskaffning dit. Och årets andra kvartal som Avarda är de facto det första kvartalet där vi verkat till fullo som Avarda i enlighet med den här strategin. Och vi omallokerar då medvetet nyutlåningen från Consumer Lending till förmån för kraftigare tillväxt inom Everyday Finance. Och kvartalets rekordtillväxt ska se just i detta ljus. Kan bläddra. Här visar vi våra nyckel-KPI:er. Vi har nu 3,5 miljoner användare, varav 540 000 är användare av vår app, vilket är likställda med aktiva kortkunder. Appen den utvecklar vi nu till vår primära mötesplats för våra slutkunder. Och det vi ser under det senaste året är en ökning på 30% aktiva kortkunder. Och det vittnar ju om Avardas räckvidd men också om tillväxten i vår marknadsposition. Där just användare av appen då speglar vår förmåga och våra förutsättningar att kunna bredda kundrelationen över tid. I kvartalet har vi sett intäkt per kund på 1035 kronor i årstakt, vilket också vittnar om vår förmåga att skapa då intäkter på vår växande kundbas. Om vi nu ser på årets kvartalets affärsutveckling då kännetecknas det av en rekordtillväxt med stabila marginaler. Riskjusterad marginal är 8,9%, vilket är en ökning med 20 punkter jämfört med samma period föregående år. Och i ett bolag som Avarda som har så stark tillväxt så vittnar just den här höga och stabila riskjusterade marginalen om kvaliteten i den tillväxten. Vi kan bläddra. Vad är då kvartalets nyckelpunkter? Ja, som ni har hört så levererar vi ett kvartal med rekordtillväxt. Och det gör vi då med en rentabilitet som uppgår till 24,2%. Med en tillväxt i lokal valuta på 6%. Kvartalet inledde starkt och utvecklades därifrån och avslutades med ett juni som på flera punkter var en rekordmånad för vår affärsutveckling. Och vi kommer nu in i tredje kvartalet som pågår nu med motorn gående på alla cylindrar. Och i ett längre perspektiv i årstakt så har portföljen ökat med 21%. Och vi återkommer hur det står sig då mot våra finansiella mål. Summerar man kvartalets aktiviteter så får vi ett slutligt operativt resultat på 256 miljoner kronor, vilket är 31% bättre än motsvarande period föregående år. Intäkterna växer snabbare än kostnaderna även detta kvartal och vi ser ett förbättrat KI-tal på 35%, vilket är 3 procentenheter bättre än motsvarande period föregående år. I det här fallet när vi växer så kraftigt så är just det här slutsatsen om skalbarhet väldigt värdefull. Under kvartalet har vi sett en stabil underliggande kreditkvalitet även om tillväxten skapar IFRS 9-reserveringar. Och det man måste ha åtanke när man analyserar kreditförlustraden det är att Avarda är under stark förändring. Både i form av affärsmix men också geografisk mix. Men också med beaktande tillväxten just detta kvartal.
Kapitalsituationen är stark. Vi har en kapitalrelation på 15,7% som väl överstiger de externa riktlinjerna. Kan bläddra. Och här kan vi då se hur kvartalets utveckling står oss mot våra finansiella mål. Och de här målen ställdes ju upp 2025 och siktar då på utgången av 2027. Och vi kan konstatera att utvecklingen går i takt mot målet om 35 miljarder utlåningsvolym i utgången av 2027 och det är med en rentabilitet som med bred marginal överstiger 20% och med marginal mot uppställda kapitalmål. Vi kan bläddra. Här ser vi då tillväxten i låneboken segment för segment och här blir det då tydligt hur vi strategiskt förändrar vår verksamhet. Börjar vi med helheten var kvartalets organiska tillväxt 6%, year on year 21%. Everyday Finance som då är bankens tillväxtmotor växte med 10% under kvartalet och 38% year on year. Man ska veta att andra kvartalet är ofta säsongsmässigt ett starkt kvartal och i år var det då just då rekordstarkt. Consumer lending minskade med 1% under kvartalet i lokal valuta och 2% year on year och det är som sagt en effekt av en medveten omallokering. Kan vi bläddra? Och här har vi då våra viktigaste marknadshändelser under kvartalet. Så man börjar och så kan man ju notera Tyskland som är viktigaste marknaden för vår växande kreditkortsverksamhet. Och vi har en stark fortsatt efterfrågan på kreditkorten. Kvartalet gav oss ett rekordantal nya kortkunder. Hela 58 000 nya kort gavs ut under kvartalet och vi förväntar oss fortsatt stark tillväxt under kommande kvartal. I Tyskland så har vi hela vårt erbjudande. Vi lanserade i slutet av 2024 vårt e-handelserbjudande och under 2025 våra konsumtionslån som vi successivt skalar upp. Och såklart har den tyska marknaden potential inom alla produktområden, men som alltid inom nya marknader så gör vi det med försiktighet och uthållighet. I Österrike så utvecklas kreditkortsverksamheten väldigt väl. Det är en mindre marknad än den tyska, men förutsättningar att bedriva en lönsam verksamhet i Österrike är väldigt goda och vår vinstutveckling är stark. Också i Norge så finns vi fullt ut med alla produkter. Vi ser en god utveckling i Everyday Finance som då består av kreditkorten och våra e-handelslösningar. Vi kan bläddra. Här har vi då segment för segment och börjar med Everyday Finance. Låneportföljen överstiger nu 17 miljarder och den underliggande verksamheten växer med 38% jämfört med samma period föregående år. Och det är då marknaden Tyskland och Österrike som driver tillväxten. Och vi fortsätter att växa i form av antal nyutgivna kort och momentum är fortsatt stark i affären med 72 000 utgivna kort under kvartalet, vilket är 45% mer än motsvarande period föregående år. Och vi har nu 456 000 aktiva kortanvändare i Tyskland, vilket är en ökning med 28% jämfört med föregående år. Även transaktionsvolymen är en viktig indikator för hur vi växer i den här affären och det är eftersom en stor andel av denna faktiskt omvandlas till kreditvolym över tid. Och då kan man konstatera att transaktionsvolymen under kvartalet uppgick till 13 miljarder, vilket är en ökning med 41%. Och just den ökningstakten pekar ju på att affären underliggande växer bra och att våra kunder använder då våra tjänster dagligen i linje med segmentets intention. Kan bläddra. Segmentet Consumer Lending levererade stabilitetsmässigt ett starkt resultat, beaktat pressade marginaler i flera marknader. Det är också en effekt av vår omallokering och också prioritering av att jobba med den riskjusterade marginalen i det här segmentet. Vi har en låneportfölj som överstiger 9 miljarder. Det är en minskning med 2% jämfört med samma kvartal föregående år. Och som sagt då, kvartalet kännetecknas av en kontrollerad nyutlåning med ett fokus på att försvara marginaler och stärka rentabiliteten. Och det här speglas då i en nyutlåning som uppgick till 1,2 miljarder. Det är en minskning med 10% jämfört med samma period föregående år. Och den här minskningen är ju ett direkt resultat av att resurser och tillväxtinitiativ allokeras till Everyday Finance med en högre riskjusterad marginal, starkare relationsbyggande förmågor och vi avser då att erbjuda konsumentkrediter också som en del i vår relationsbyggande affär. Som en integrerad tjänst tillsammans med kort och annat i appen. Men då blir det ju då såklart till den relationsaffärens ekonomi. Mikael, varsågod. Tack Jocke. Ska vi se om vi kan bläddra sida då.
Och här kan vi först titta på våra rörelseintäkter, så kan vi se att de här uppgick till 896 miljoner under det andra kvartalet, vilket är 30% högre än motsvarande kvartal föregående år. Och som jag också nämnde i Q1-presentationen så hade vi en väldigt stark lånebokstillväxt i mars, vilket har påverkat ränteintäkterna positivt under det andra kvartalet. Under andra kvartalet har både intäktsmarginalen och kreditförlustnivån ökat jämfört med Q1, vilket främst beror på att vi fortsätter allokera mer kapital till våra tyska kreditkort, och här har vi ju en högre intäktsmarginal och högre kreditförlustnivå än vad genomsnittet är för koncernen. Tittar vi på den riskjusterade marginalen som vi fokuserar på, det har jag varit tydlig med, så är den fortsatt stabil och utfallet i Q2 var på 8,9%, och det är till och med något högre om vi tittar på samma kvartal föregående år. Vi kan bläddra. Tittar vi vidare på bankens rörelsekostnader så kan vi se att dessa ökat med 19% till 310 miljoner under andra kvartalet. Koncernens KI-tal på strax under 35 procentenheter är 3 procentenheter lägre än Q2 2025. Vilket visar på en fortsatt god skalbarhet i vår affär. Tittar vi på KI-talet för segmentet Everyday Finance så har vi drygt 35% det senaste kvartalet, vilket är hela 4 procentenheter lägre än samma period föregående år. Och den positiva trenden för KI-talet beror som tidigare framförallt på skalfördel för vår växande kreditkortsverksamhet och en ökad automatisering av våra processer. Tittar vi på vårt andra segment, Consumer Lending, så har vi ett KI-tal som uppgick till 32% i Q2, vilket är något lägre än samma kvartal föregående år. Och vi kan bläddra. Och precis som Joakim nämnde, när vi tittar vidare på bankens rörelseresultat så ökar det med 31% till 256 miljoner under det andra kvartalet. Och här är ju drivkraften bakom vinsttillväxten year on year är fortsatt främst den starka utvecklingen för våra tyska kreditkort. Och resultatet per aktie ökade med 33% year on year, och här påverkas vi positivt av något lägre räntekostnader för vår AT1-obligation än om vi jämfört med samma kvartal föregående år. Tittar vi vidare på bankens avkastning på eget kapital, så precis som Joakim nämnde så uppgick det till 24,2% i Q2, vilket kan jämföras med 21,6% samma kvartal föregående år. Lönsamheten skulle jag vilja säga ligger väl i linje med våra finansiella lönsamhetsmål, trots att vi fortfarande har något mer kärnprimärkapital än vad kapitalmålet kräver. Och om vi mäter mot en mer normaliserad nivå av kapital så ser vi en avkastning på nästan 30% i Q2. Vi kan bläddra. Så går vi vidare och tittar på våra två segment, och så tittar vi på vårt nya segment Everyday Finance. Och här har vi ett rörelseresultat som ökade till 172 miljoner i Q2, vilket är 44 procentenheter högre än samma kvartal föregående år. Och här är det ju självklart då den växande låneportföljen i Tyskland som genererar högre intäkter, och skalfördelarna ger också ett lägre KI-tal, vilket bidrar till den starka vinstutvecklingen om man tittar year on year. Jag skulle också nämna att segmentets ökning av låneportföljen med rekordhöga 1,8 miljarder under Q2 medför att upfront-reserveringar för förväntade framtida kreditförluster enligt IFRS är större i det här kvartalet. Men trots detta ger en något höjd kreditförlustnivå och något lägre riskjusterad marginal i Q2, så har Everyday Finance en avkastning på låneportföljen förbättrats till 3,3% i Q3, vilket skulle jag vilja säga motsvarar en normaliserad avkastning på eget på över 30%. Tittar vi sen in mot Q3 så förväntar vi att den riskjusterade marginalen återgår till ungefär samma nivåer som i Q1. Vi kan bläddra och gå till vårt andra segment, Consumer Lending. Precis som Joakim nämnde så hade vi ett starkt rörelseresultat på 84 miljoner i Q2, vilket är 11 procentenheter högre än motsvarande kvartal föregående år. Segmentets riskjusterad marginal har ökat något till 6,8% jämfört med 6,4% föregående år, vilket främst beror på en högre räntenettomarginal. Jag skulle vilja säga att det senaste året har finansieringskostnaderna minskat något samtidigt som vårt fokus på att stärka intäktsmarginalen på nyutlåning i framförallt de nordiska länderna har varit positivt för oss. Tittar vi på segmentets kreditförlustnivå så uppgick den till 3%, vilket är något lägre än om vi jämför med Q1.
Och tittar vi på avkastningen på låneportföljen för segmentet så uppgick den till 2,8% i Q2, vilket motsvarar en avkastning på normaliserad eget kapital på ungefär 25 procentenheter. Vi kan bläddra vidare. Och så tittar vi lite grann på bankens finansiering och likviditet, så ser vi att hushållsinlåning i Tyskland fortsätter vår klart starkaste finansieringskälla med 8,6 miljarder i inlåningsbalans vid utgången av Q2. Vår inlåning i Nederländerna fortsätter dock att öka och uppgår nu till 6,2 miljarder. Och av koncernens totala inlåning på 28,3 miljarder utgör ungefär 43% konton med bindningstid och fast ränta vid utgången av kvartalet, vilket kan jämföras med 45% vid utgången av Q1. Tittar vi lite på vår tillgängliga likviditetsreserv så uppgick den till 19% av inlåningsbalansen vid utgången av Q2, vilket är något högre än i Q1. Och som sagt, merparten av vår likviditet är liksom tidigare kvartal placerad i statsskuldsväxlar med återstående löptid upp till 12 månader samt overnight-konton hos några större nordiska banker. Inga nyheter där. Så vi kan bläddra och titta lite grann på våra kapitalrelationer. Så om vi tittar på våra kapitalrelationer i stapeln längst till vänster så uppgick banken kärnprimärkapitalrelation till 12,8 procentenheter, primärkapitalrelationen till 14 och den totala kapitalrelationen till 15,7 procentenheter vid utgången av Q2. Och kapitalrelationen har minskat något under kvartalet och det beror bland annat på ett högre riskexponeringsbelopp som naturligtvis är kopplat till den starka tillväxten för låneportföljen. Men även att vi behöver göra ett regulatoriskt avdrag i kapitalbasen för den förutsägbara aktieutdelningen. Och avdraget för förutsägbar aktieutdelning uppgår till cirka 50% av nettoresultatet för 2026 och den nivån baseras på kraven enligt kapitaltäckningsregelverket som innebär att vi ska tillämpa vår utdelningsandel som vi hade 2025 då. Och i pengar skulle jag vilja påstå att avdraget motsvarar ungefär 200 miljoner, vilket är ungefär 1 procentenhet på bankens kapitalrelationer. Och ni kan se detta i de streckade linjerna på de 3 staplarna längst till höger. Men även med detta avdrag i kapitalbasen så har samtliga våra kapitalrelationer en fortsatt betryggande avstånd till de regulatoriska kapitalkraven. Däremot ligger vår totala kapitalrelation ganska nära vårt kapitalmål efter den starka låneportföljtillväxten som vi såg här nu i juni. Och som är led i detta så tittar vi över vår kapitaloptimering och utvärderar möjligheten att stärka vår kapitalstruktur. Men det lämnar jag tillbaka till dig, Joakim. Tackar. När vi nu blickar framåt så gör vi det med avsikten att fortsätta driva verksamheten med disciplin mot våra finansiella mål. Vi har fokus på att fortsätta utveckla vår verksamhet med flera tjänster i flera marknader i Europa. Och vi har nu 540 000 aktiva kortkunder som har vår app och vi ser fortsatt efterfrågan på våra tjänster. Så det är vår startpunkt. Även om vi har osäkerhet i vår omvärld så ser vi att vi kan hantera kundernas intresse på ett väldigt bra sätt. Och när vi har kommit nu mer än halvvägs till 1 miljon aktiva kunder så gör vi det med att aktivt styra resurser mot Everyday Finance där vi har möjlighet att skapa djupare och längre kundrelationer för att kunna bygga ännu mer strukturvärde i bolaget. Nu kan vi övergå till Q&A. Tack för den presentationen Joakim och Mikael, och precis nu öppnar upp för en Q&A här. Så ringer in, trycker du stjärna 9 för att räcka upp din hand och sen stjärna 6 för att slå på din mikrofon där får ordet. Först ut har vi Emil Jonsson från DNB Carnegie. Varsågod, du har ordet. Jag tänkte fråga, räntemarginalen stärktes ju rätt ordentligt i både Everyday Finance och i Consumer Lending. Skulle ni kunna ge lite mer färg på vad som drev det och om det är liksom en uthållig förbättring? Så som jag tänker så borde den underliggande marginalen vara ännu starkare eftersom att mycket av lånetillväxten kom i slutet av kvartalet och man inte har fått hela ränteintäktseffekten. Joakim ska få svara sen, men jag vill bara svara på, jag sa det också att vi hade en väldigt stark marsmånad. Så i kreditkortsverksamheten så kom du in väldigt bra i den månaden. Sen stämmer det under det här kvartalet så hade vi en väldigt stark junimånad så att rimligtvis kommer vi in starkt i våran Q3 också. Ja.
Men sen så är vi ur ett lite längre perspektiv så har vi, jämför man med ett år tillbaka så har vi lite lägre fundingkostnad här precis här och nu. Så det kommer med oss. Och sen så jobbar vi ju aktivt med inom consumer lending med att stärka den riskjusterade marginalen och aktivt då när man verkligen säkerställer att man gör rätt affär mot rätt kund och är restriktiv. Vi minskar ju utlåningen där med 10%. Det ger effekt. Så det är väl de effekterna i kombination med de här liksom hur utformningen av kvartalen som skapar det. Sen med strukturellt mixmässigt så är det ju så om man kollar på vår trend i ett flerårigt perspektiv så kommer man ju se att mixeffekten går ju mot en högre riskjusterad marginal helt i linje med vår strategi. Okej. Jag tänkte också fråga på not 4 i rapporten på kreditförluster. Mycket av kreditförlustreserveringarna i kvartalet kommer från den här raden som är förändring i reserveringar för sålda fallna fordringar. Skulle du kunna hjälpa mig att förstå vad den raden innebär? Hur kan det bli reserveringar för sålda fordringar? Det är väl en redovisningsteknisk fråga hur man ska ställa upp när vi egentligen reserverar. Plus egentligen så under det här kvartalet har vi också sålt några batchar och sånt. Men jag kan återkomma till det i mailtexten om de klassificeringar om du vill det, Emil. Okej, det vore hjälpsamt. Ni nämner också lite i rapporten att ni utvärderar möjligheter för att stärka kapitalstrukturen. Refererar ni då till så emittera AT1 eller T2 obligationer eller rör det sig om liksom få ner mängden NPL eller sänka utdelning eller något annat? Nej, absolut inte, utan det är ju obligationsmarknaden och eftersom vi alltid jobbar efter en kapitaloptimering så vet ju du som har följt oss länge att då tittar vi på möjligheten att stärka vårt kapital för de beroenden vi behöver för primär- och sekundärkapital. Så det är ju det som vi tittar på. Eftersom om du tittar på kärnprimärkapitalet så har vi ju ganska långa avstånd däremellan mot de regulatoriska kraven. Och går du till T1 och T2-nivån så ser du att de minskar och vi brukar alltid vara kapitaloptimerare. Så att det är väl möjligheten att vi öppnar upp för det framåt helt enkelt. Som vi alltid brukar göra. Ja, okej. All right. En sista fråga. Det här EUs nya konsumentkreditdirektiv, det innebär att det kommer bli skärpta regler i Sverige för e-handlare som förmedlar finansieringslösningar. Hur påverkar det eran affär? Alltså, dels är vi ju en del av hela marknaden i det hela, men man kan konstatera att vi har ju vi utmärker oss genom att vi har en väldigt flexibel teknisk plattform och vi har också angreppssättet att stödja handlarna på bästa sätt i deras kundresor. Så i det relativa spelet så tror jag att vi har en konkurrensfördel genom vår flexibla approach. Sen är det mycket en diskussion med ens partner här kring hur de vill hantera sin affär och så vidare. Men vi har liksom full kapacitet att hantera alla möjliga utfall av hur olika handlare vill agera till exempel och hantera sina kundresor. Okej. Men om jag har förstått det rätt så verkar det här direktivet rikta in sig delvis på med profit sharing liksom uppläggen med handlarna och om jag inte missminner mig så har ni prioriterat att köra mer och mer på profit sharing liksom senaste åren än vad det varit historiskt. Borde inte det ha någon effekt på era liksom möjligheter att få in nya handlare eller möjligheter att få ut tillräckligt med avkastning på kapitalet i segmentet eller hur har det ingen effekt alls på er? Alltså en större handlare har ju möjlighet till exempel att bli en intermediär och då stå under tillsyn och uppfylla vissa rapporteringskrav. Så det är en väg för en handlare. Så att och jag menar profit sharing är ett sätt av många sätt som finns
för det här. Så att vi har ju full flexibilitet att arbeta tillsammans med våra handlare. Så det är väldigt, väldigt upp till diskussioner med individuella handlare hur de vill hantera sin affär. I det här fallet så är det ju inte vi som hindras från att ta emot pengar, utan det är ju handlarna som måste uppfylla vissa krav för att kunna få kickbacks. Så att, och vi jobbar ju med starka relationer, vi skräddarsyr för större handlare och så vidare. Så ur det perspektivet tror jag vi har de allra bästa förutsättningarna att kunna vara anpassningsbara och flexibla och säkerställa att våra partners kan fortsätta med sin lyckosamma affär. Right. Tack så mycket för svaren. Det var alla frågor från min sida. Tack Emil. Och då lämnar vi ordet till Patrik Peterus från ABG. Varsågod, du har ordet. Funkar det för mig? Jajamensan, vi hör dig. Bra, härligt. Jag tänkte på, om vi går tillbaka lite till 2025 så talade vi mycket om nya partners som ni hade signat och att det successivt skulle generera kreditvolym. Är det en effekt vi har börjat se här nu här i 2026? För vi talade om att det skulle ske gradvis och nu när vi inte har den här splitten på segmenten längre så kan vi inte riktigt följa upp på det här. Men givet de partners ni signade och som lyftes fram väldigt mycket under förra året, är det någonting man kan se i siffrorna nu och går det att kvantifiera på någonting hur mycket som kommer från de här nya partners? Ja, alltså transaktionsvolymen, om man kollar på segmentet Everyday Finance, nu är ju det 2 produktområden som, precis som du säger, och vi särredovisar ju inte, men vi har ju en markant ökning i transaktionsvolym om man blickar tillbaka jämfört med ett år sedan. Konverteringsfaktorn i segmentet sin helhet, transaktionsvolym till kreditvolym är mellan 70-80%, till och med uppåt 80% kan det vara. Så det är liksom konverteringsfaktorn. Men då ska man veta att konverteringsfaktorn är lite högre inom kreditkort än inom e-handel. Men det beror jättemycket på vilka handlare det är, vilka kunder, vilka geografier. Så det är väldigt individuellt. Och också så sker det olika marknadstrender också när det gäller konverteringsvolym inom e-handel beroende på hur olika betalningsalternativ fungerar rent digitalt för kunden. Så kan det också finnas olika beteenden över tid. Så det är väldigt individuellt. Men där har om du ska ha något tal att hålla i så är det 80% transaktionsvolym vid kreditvolym i segmentet. Okej, tack. Och om man tittar då på Q2 så det ser ut att vara rekordstark utlåningstillväxt på nästan 1,5 eller 1,8 miljarder. Så hur ska vi tänka då kring, är det här liksom en ny run rate nivå eller är det en effekt av att de här nya partners som vi precis nämnde nu kommer in och det är bra konverteringsfaktor, en reflektion av förändrad strategi eller förändrad konkurrenslandskap? Kan ni utveckla lite där? Nej, men alltså det är flera saker som hänger ihop. En viktig utgångspunkt det är ju vårt fokus som vi lägger på Everyday Finance och de möjligheter vi har i den marknaden. Och det här är en effekt av att vi har lagt mer verksamhetsfokus under lång tid, men det är lite grann proppen ur när hela verksamheten inom ramen att vara Varda lägger i det extra fokuset på att så på det sättet så är det ju en extra växel. Sen ska man veta att Q2 är ett starkt kvartal för oss. När det gäller handlare och övrig verksamhet så ska man ju veta då att konverteringsfaktorn transaktionsvolym till kreditvolym är högre inom kreditkort. Och den ökade tillväxten, det är i huvudsak så beror ju det på kreditkort. Så den relativa storleken i segmenten, vi pratar kreditkort, vi pratar Tyskland. Vi får en väldigt bra fart. Och då ska vi säga så att konkurrensen är bra i Tyskland. Men vi levererar på ett väldigt bra sätt på alla cylindrar i den marknaden. Men sammanfattningsvis 1,8 miljarder, det är inte liksom riktigt vad man ska förvänta sig per kvartal i tillväxt i netto nyutlåning framgent. Nej, alltså som alltid, vi har det finns en säsong i vår tillväxttakt och då
just Q2 och Q4 är de starka kvartalen tillväxtmässigt, och sen så brukar Q3 och Q1 kunna se lite starkare resultatmässigt ut för våra produkter. Lite på grund av att tillväxten normalt är lite lägre, och då blir det lite mindre reserveringar, lite mindre försäljningskostnader. Och man får med sig räntenettot från kvartalet innan. Så det här mönstret finns fortfarande kvar, så jag tror liksom att man får kolla liksom year on year på oss, men med kanske en extra titt på att vi har nog växlat upp ett varv med Sommarvarda. Men vi har ju våra finansiella mål, och det är ju den riktlinjen som vi håller oss i. Tack. Och som en sista fråga då, nu talar vi väldigt mycket om everyday finance, och det lyfts även fram i vd-ordet att det är där liksom kapitalet allokeras. Så om man blir lite då, om du blir lite visionär och tänker kanske 3-5 år ut, finns liksom consumer loans-delen kvar i er business då? Eller är det här den långsiktiga strategin nu, att liksom allt kapital ska allokeras här på överseende framtid? Nej, alltså vi är inte kritiska till fenomenet lån till privatpersoner generellt, utan det handlar ju om oss att få in den verksamheten i den relationsbyggande affären, i där vi kan göra flera saker mot samma kund. Det handlar också om att när vi gör saker så ska det kunna leverera en rentabilitet som väl överstiger 20% enligt med våra finansiella mål. Så det är ju den kombinationen helt enkelt. Så att jag ser framför mig att vi kommer göra lån som en del av vår affär även om 3-5 år. Men kanske inte exakt med samma förtecken som har gjorts eller som sker nu i den nordiska marknaden till exempel, där man i konkurrens handlar upp lån på externa plattformar. Det är inte riktigt där vi lägger fokus på att vara bäst, utan vi lägger fokus på att vara bäst att bygga relationer med kunder, vara en del i deras dagliga ekonomi, i den interaktionen där gränserna mellan betalningar och krediter suddas ut. Det är där vi försöker att vara väldigt duktiga. Låter intressant. Stort tack, det var allt från mig. Tack. Och då ger vi ordet till Björn Olsson från SEB. Varsågod, du har ordet. God morgon. Först om vi bara för att förstå reserveringsgraden, om ni säger att starkare tillväxt och högre reserveringar, vilket ger högre kreditförluster upfront. Om vi tänker att det säsongsmönstret gäller som ni beskriver, då borde vi väl egentligen, om ni har stark lånebokstillväxt i Q4 igen, då borde väl mekaniken göra att kreditförlusterna stiger även då. Är det rätt tolkat? Ja, allt är ju relativt hur mycket vi hur mycket vi växer i förhållande till vår balans. Och mycket av den reserveringsradien, alltså ration som går upp nu, handlar ju om att vi har upfront-reserveringar, vi växer så mycket. Så om det är samma fenomen skulle inträffa i Q4 så är ju din teori korrekt. Ja, men jag ville bara dubbelkolla logiken. Joakim, du nämnde att vi också ska ta i beaktande den geografiska mixen när vi ska tänka på era kreditförluster. Vill du bara förtydliga det? Vilka marknader har vilken? Nej, men ja, absolut. Det finns en geografisk mix, en produktmix över alla produkter i hur man optimerar riskjusterad avkastning. Och då finns det marknader där man får en bättre riskjusterad avkastning i ett mer lågrisksegment och vissa är lite mer högrisksegment. Så det är inte alltid konstant över tid. Men det är en ganska intressant resa. Om man kollar på specialiserade till exempel kreditkursbolag, och så kollar man på något nordiskt bolag, du kollar på något tyskt bolag och du kollar på ett engelskt bolag, så kommer du se en slående skillnad där kreditförlustnivån är kanske i Sverige, Norden ligger på 2% och i Tyskland närmare 5% och i UK ungefär 8-9%. Så det var 3 exempel från 3 specialiserade aktörer som är då geografiskt smala. Men det innebär ju att om vi är med i en marknad och vi är lite nordiska och lite tyska och lite brittiska, så blir det såklart det blir en mixeffekt beroende på relativt hur vi växer i de olika geografierna. Ja, jag fattar. Och det säger väl något om riktningen också. På det geografiska spåret, ni nämnde också att Norge som ändå är näst störst, att ni märker att det tar fart. Kan ni ge vilken del av er verksamhet är det som tar fart? Är det att
ni har förbättrat erbjudande eller är det att marknaden, att sentimentet har förbättrats? Det är två delar i Norge. Det ena är att vi har ombordat en rad handlare under slutet av föregående år där affären börjar ta fart. Strukturellt så är vi i e-handelsverksamheten väsentligt större idag än för ett antal år sedan, och också överlappet då mellan våra affärer blir större av den anledningen att vi har samma kund i flera segment. Det andra det är ju att vi växer på vår kreditkortsverksamhet på ett bra sätt. Vi har funnits väldigt länge i Norge i kreditkorten, men vi har hittat en extra växel där. Och det är i mångt och mycket, skulle jag säga, vårt eget arbetssätt som förfinas. Och det innebär att vi får utväxling ju bättre vi blir på att jobba relationsbyggande med kunden. Att på basis av kundenbeteenden skicka riktade budskap och aktivera kunden. Så vi märker en effekt av de investeringar och det fokusskifte som vi har gjort på det området. Som såklart blir extra intressant när det flyttas ut i andra marknader och andra produkter. Så just Norge är en framgångssaga i det perspektivet. Sista frågan då. Mycket av Tysklands tillväxten beskriver ni just med fler samarbeten och partners och plattformar och sådär. Har det någon marginaleffekt? Alltså jag tänker, behöver ni, eller påverkar det bara FI-raden att ni lägger det där, eller hur ska man se på de ytterligare samarbetena? Ursäkta, det är tysk tillväxt? Yes. Tysk tillväxt är i huvudsak det är kreditkortsverksamheten, och ja, och det finns absolut en effekt av att vi har flera säljpartners och breddat vår distributionsbas. Det finns det absolut. Jag skulle säga så här att... Och vad är marginaleffekten av det? Ja, men då ni betalar lite mer eller? Nej, men då finns det en annan dynamik som är avsevärt mycket större, och det är ju cost of acquisition ökar på marginalen. Alltså det sista kortet man ger ut. Det är framförallt, det är inte distributionspartner, det är framförallt hur många kort. Så det är mängden. Och av den anledningen då, när man växer väldigt mycket, så på marginalen för det sista kortet betalar man mer. Det är en mycket viktigare faktor än hur många partner, hur man lägger upp sitt distributionsnät. Så det handlar framförallt om att få distributionskraft när man breddar basen så att säga. Och det gör ju också då att nästa gång man vill öka på och få ut fler kort så blir spiken i hur kacken då går upp blir lite lägre. Man har fått en lite bredare bas. Okej. Så det finns en positiv långsiktig effekt. På kostnadsraden om något man ser liksom den här kortsiktiga kostnaden, och sen så blir det såklart en långsiktig effekt när revolvers och absolut. Den omedelbara korrelationen kommer du se med antal kort, men över tid så kommer det komma in en positiv effekt av en breddad distributionsbas. Okej, tydligt. Tack för det. Tack. Tack för det, och med det så avslutar vi frågestunden. Då lämnar jag ordet till dig, Joakim, för några avslutande ord. Och tackar så hemskt mycket för uppmärksamheten, och jag hoppas att ni får en riktigt fin sommar och också en spännande rapportsäsong kanske innan den drar igång. Ha det bra!